Hej hej och hjärtligt välkomna tillbaka till en sprillans ny Lakkiailens video här på Rickeboy. Och måndagen till ära har jag faktiskt med mig Pontus igen. Hej. Hej. Hej hej. Banan hette tydligen Ork. Har vi kört den här tidigare, Pontus? Nej, det har vi nog inte. Det är ny för mig i alla fall. Ja, jag tycker också att den ser ganska obekant ut. Och ifall det är någon som undrar vem Pontus är, så kan jag säga att Pontus har varit med på min kanal tidigare, bland annat i en Bed Wars. Och sedan också i förra streamen, när vi streamade Minecraft på vår privata server. Och nu är Pontus alltså med i en Lakkiailens video också. Yes. Vill du ha lite mat? Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Okej. Jag har väldigt mycket mat. Vad bra, vad bra. Oj, just det. Jag fick en hund. Jaha, vad bra. En liten gullig hund. Ja. Vi körde faktiskt en match innan den här matchen också, men den slängde vi på grund av att den blev väldigt tråkig, för att det var någon som bara stod och kampade hela tiden. Ja, det var extremt tråkigt. Så vi hoppas att den här matchen blir lite roligare. Ja, oj shit, det var nära att jag trillade ner. Nej, var är du? Jag är med dem, oj, nu fick jag lite saker av någon. Vad bra, vad bra. Jag behöver hitta ett crafting table här. Nu ska vi se. Där är Pontus. Här får du ett svärd av mig, om du inte redan har det. Nej, det har jag inte, faktiskt. Vi ska se, det ligger... Sådär, kanske. Nu. Nu fastnade jag. Vill du ha en slime wand? Vänta. Jag håller på att göra massa bröd. Så, nu. Nej tack, det är bra. Okej, vad bra. Finns det något mer lucky block någonstans? Månne. Det vet jag faktiskt inte något om. Där verkar det inte finnas någonting. Kanske alla är tagna redan. Vill du ha bröd? Nej tack, jag har 32 stycken. Okej. Okay. Så det är lugnt. Där uppe såg jag ett lucky block. Den tar vi, sa polisen. Alla lever fortfarande i vårt team, det är bra. Det är riktigt bra. Nu fick jag en Frostpath wand. Vill du ha en? Ja, tack. Den gillar jag. Ja, den är riktigt nice. Var har jag dig? Oj. Stanna kvar där du är. Du vill ha van. Jag ser dig. Där, ja. Hej. Här, varsågod. Tack så mycket. Nu ska vi se om jag kan lyckas komma förbi lavan. Har våra kompisar gått någonstans? Nej, hallå, det var någon som sa vem som dog nu. Det var någon bot. Vad sa du? Men vad har hänt nu? Nu är det någon jäkla Siri som säger åt vad inte jag kan använda och... Jaha, har du aktiverat narrator? Ja, jo, det hände nu. Hur... jag skiter i den. Ja, alltså... Jag vet faktiskt inte riktigt hur man... Jag skulle kunna ställa mig någonstans tryggt och försöka kolla efter, men jag vet inte riktigt. Nej. Narrator, du kan gå in i chattinställningar.
Okej, nu har jag 200. Oj, vad bra. Vänta. Vad sa du? Du kan gå in på options och chat settings, så kan du klicka på narrator off. Narrator. Narrate Vänta. All button. Vad sa du att det hette? Narrator. Narrator. Du går på alltså inställningar. Ja, jag har gjort det, men jag blir galen på detta, jag får fan... Chat settings och sedan narrator. Ja, och sedan klickar du tills det står off. Ja, nu. Äntligen. Jag får ju damp av det där. Jag drog faktiskt också på narrator med flit nu, men jag höll på att bli galen bara den korta stund som jag hade på det. Tappade 1 miljon hjärnceller på loppet av 1 millisekund där. Så galen blev jag. Ja, nej, det där va. Men det är kanske bra för någon, men jag gillar inte narrator. Var är du? Ja, man kanske inte kan läsa, men det är fortfarande väldigt störigt. Jag är uppe på något jäkla berg här. Jaha, okej. Okay. Eller det där var väldigt dåligt beskrivet, men det är lugnt. Vänta, jag ska hitta dig. Där. Hej. Där ja. Jag har fått en katt. Ja, jag har fått 2 hundar. Nej men, åh. Jag gillar faktiskt mer katter faktiskt. Vänta, vad hette katten? Rickeboys katt. Jag har så dålig fantasi. Han kunde heta katten Jansson. Det är sant. Ja, det brukar jag köra ofta med så. Oj. Men vad var det? Vem har spånat? Vi har... Ah, någon har spånat Big King på vår bas. Eller på vår ö. Där är den död, äntligen. Oj. Jag fick någon... Vad är det här? Vad är det där för någonting? King's Crown. Du kan... Vad händer om du sätter ut den? Du kan högerklicka på den, tror jag. Eller kan du ha den på dig? Jag är level 4 nu, så. Jag fick typ XP av den. Aha, okej. Okay. Den där har jag inte sett förr. Nej, inte jag heller, faktiskt. Det är någonting... Oj, här har jag aldrig varit. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej, jag vill helst inte gå ner där för jag kommer ta livet av mig då. Nu ska jag se om jag lyckas stänga av lavan så jag kan ta luckyblocket där. Vi vann! Va? GG! Ah. Det gick snabbt. Ja, jo. Det var en bra match. Även om vi inte pushade så mycket så var det ändå en bra match tycker jag. Ja, det var det. Absolut. Riktigt bra. Den gick loss... Har du slutat så spela in? Nej, jag spelar in den nu. Och den gick loss på 7 minuter. Den där, tänkte jag bara säga. Ja. Men då tar vi en kort paus och så tar vi och hoppar in i nästa match. Så där, vi är tillbaka igen och vi kör på banan Bucket. En av våra gemensamma favoritbanor. Eller hur är det Pontus? Ja, precis. Vi har... faktiskt vunnit på denna banan ett antal gånger. Så det är ja, precis. Och vi hoppas naturligtvis att det händer igen. Nu. Ja, precis. Om vi har tid. Nu fick jag en explosion. Vänta, TNT i vant. Akta dig för Enderman. Där. Just det. Jag går ner i källaren. Oj, jag fick poison. Jag dödade. Nice. Jag fick jättemycket saker. Fabbert, bra. Kolla. Vänta, var är det någonstans? På mittersta våningen. Hej. Ja, kolla. Och oj, sen så nice. Massa kött. Oj, tack så mycket. Och, ja. Där är katten. Ja, yeah, också. Vad ska vi döpa katten till, Pontus? Har du något namnförslag? Ja. Katten Jansson. Det kör vi på. Det gör vi. Sådär, ja. Då får du heta katten Jansson. Får vi se om det är någon annan än du och jag som förstår vad det betyder. Ja. I den här matchen. Samma färg också. Ja, just det. Ja, jag och katten Jansson är också svart, ja. Det var lite roligt. Och vit, faktiskt.
Ja, just det. Hon är lite vit också. Han. Eller är det... Det är en han till och med. Jag har aldrig riktigt vetat vilket kön katten Jansson har faktiskt. Nej, men om jag inte har helt fel så är det... Nej, jag kanske har fel faktiskt. Jag vet inte riktigt. Det ska jag inte prata för mycket om. Jag är inte helt säker. Okej, nej jag vet inte jag heller riktigt om det har framkommit. Nu är det ju i och för sig ganska länge sedan jag senast har läst Bamse också. Men jag tror inte, jag har inget minne av att det ska ha framkommit. Nej. I något av de avsnitt som jag har läst i alla fall. Nej, har du inte sett filmerna också? Bara de gamla. De som är från 80- eller 90-talet eller när det är. Bamse och den lilla åsnan, den har jag sett. Men faktiskt inte de nya riktigt. Men vad hände? Rör på dig. Hund. Kolla bort. Okej. Okay. Ja, men exakt nu. Nu kommer... Nu vet jag hur man ser. Jag har... Vill du ha ett diamantsvärd? Nej, det är lugnt. Jag har. Okej. Okay. Bra. Vill du ha en diamanthatt? Ja, tack. Det är rätt bra. Då gör jag... Vänta, vad är det här? Också. Jaha, det... Nu ska vi se. Är du på... Kolla. Var är Nej, du? Jag är här. Här är du, ja. Fanns det någonting uppe i tornet? Nej, det fanns det inte. Det var synd. Vi ska se. Här kan du få en... Vi ska se. Nej, suck. Kom igen. Klättra upp nu, gubbe. Här kan du få en hatt och du kan få ett par skor också. Tack. Vill du ha en regen wand? Nej, det var jag. Jag kommer aldrig överens med den. Okej. Okay. Nej, precis. Nu kör vi. Det kan vi göra. Det är ingen i närheten just nu. Förlåt, vad sa du? Ingen i närheten just nu, vilket är ganska bra. Det är bra, ja. Där är du, ja. Reloys. Det är bara två team. Eller ett. Det är vi och två andra team kvar. Okay. Eller ska vi vara kvar här? För det... Ja. Det kan vi nog egentligen bara, ja. Mm-hmm. Och kampa lite. Där är det någon som spränger och har sig. Mm-hmm. Du får ha en låg profil. Ja, exakt. Ja. Jag ska sortera lite i mitt inventory. Jag har ingen pilbåge, vilket är väldigt synd. Nej, inte jag heller. Jag bara med pilbågen. Pontus, vill du döpa din hund till någonting? För jag fick en name tag. Nej, det är bra. Det är bra. Okej. Okay. Då slänger jag ut name taggen. Borgmurar. Nej, men så fint det blev. Alltså helt på riktigt, det här blev väldigt fint. Tack. Du har sannerligen en kreativ sida. Ja, det har jag. En artistisk sida. Jag kan... Nej, det var inget. Vi tar det sen. Ja. Privat. Okej, okay. Ja. Jag tror att jag tar bort... Ja, det är folk här, det är folk här. Nej, jag dog. Akta dig. Ah, snyggt där. Jag spektatar dig. Bra, GG. Hans lagkamrat är kvar på vår re. Nu. Ja, där har du en till. Snyggt där, snyggt. Jag spektatar dig. Var är? Nu kommer någon, akta. Bra där.
Det märks att du har varit med förr. Ja. Du vet hur man... hur en slipsten ska dras. Det kan man nog säga. Faktiskt. Ja, jag tycker i alla fall att du hanterar situationen väldigt bra. Tackar. Och springer och, vad heter det? Springer iväg när så krävs och försvarar dig när så krävs. Mhm. Nu kommer det två. Akta. Nej! Nej, jag missade vattnet precis. Nästa. Ah. GG. GG. Ska vi spara den där matchen eller vad tycker du? För den blev ju ganska bra ändå. Ja, vi får se. Kan vi köra lite till? Det var kul alltså. Ja, det kan vi göra. Enligt det här så har vi 9 minuter kvar att spela in. Så det passar bra att vi kan ta en match till, ja. Så blir det cirka 25 minuter. Men har du tid att testa och spela kanske lite CS eller så efteråt? Ja, det tror jag nog, ja. Så kan vi testa och se om vi får det att funka. Ja. Det passar riktigt bra. Det är synd om det fungerar idag. Just idag. Ja, faktiskt, ja. Lite. Ja, det är det. Vi tar och hoppar in i en ny match och så är vi alldeles strax tillbaka. Sådär, ja. Det är dags för dagens tredje bana och vi kör då på banan Oyster. Det här är en ny bana för mig i alla fall. Jag har aldrig sett den förr. Nej, samma här faktiskt. Jag tycker också att den ser väldigt obekant ut. Den ser väldigt fin ut också, tycker jag. Ja, den ser riktigt välgjord och bra ut, ja. Aj, aj, suck. Kaktus. Vad är det med mig och kaktusar? Varför får jag nästan alltid kaktus? Du fick en hund. Så bra. Vill du ha... Oj. Vår lagkamrat dog, för han lyckade med... Jaha, jag tyckte jag såg att det var någon som... Men, jaha, det var vår lagkamrat. Jag dödade honom. Bra, bra. Nu ska jag ha... Finns det någon workbench? Ja, du skulle jag kunna få... Vänta. Skulle jag kunna få lite diamonds, om du har det? Ja. Det passar bra. Oh shit. Akta. Ja. Här. Varsågod. Tackar. Och så... Oj. Vi ska se nu. Jag vill göra... Finns det någon workbench någonstans? Nej. Det tror jag inte. Jag får göra en här. Det ser inte ut att finnas någonstans. Det var synd. Jag tycker nog att det brukar alltid finnas workbench, men... Vänta nu! Ah, nice. Tack så mycket. Men det brukar alltid finnas. Har du en diamant led? Nej, tyvärr inte. Jag gav dig alla. Du får... Där, tack. Oj, tack så mycket. Tack så mycket för att jag fick lite diamanter av dig. Det var så lite. Jag är glad att de kom till nytta. Ja. Ja, det är typ bara du och jag känns det som. Har de andra dött eller? Ja, det är bara du och jag i vårt lag. Oj, ja, lite. Du och jag i vårt lag. Precis. Rimmade ganska bra. Nej, nu kommer de. Vänta, vi stannar här. Ja. Jag har väldigt bra armor, diamond armor så. Och iron armor, så det jag tror nästan ingen damage över det. Har du någonting att skjuta? För det har inte jag riktigt. Ja, jag har fire sword. Nice. Men det räcker inte så. Oj. Ja. Nej, det är sant. Jag råkar sätta eld på min hund. Någon fick ett torn. Yes, jag knockade ut den. Nice, nice. GG.
Vilket diamond sword för övrigt. Vad bra. Vad bra, vad bra. Men jag tar ändå fire sword. Jag har väldigt bra armor, så det är väldigt nice. Men jag behöver mat. Jag har 10 stycken bröd. Vill du ha några? Ja, kan jag få 5? Ja, där. Varsågod. Vill du ha en splash potion Hallå? Wand också? Vad sa du? En splash potion wand. Nej, det är bra. Men varför går det alltid till bättre när man har... När man har lite mat så här? Det vet jag faktiskt inte riktigt. Men det känns nästan så, ja. Som att alltid om man har lite mat så då... Oj, kolla, såg du så mycket det var där? Du kan ta lite där, vänta. Jag har fullt inventory. Vi får gå tillbaka, vi har för mycket inventory. Ja, jag kommer. Jag tog med mig rubb och stubb. Och nu kommer jag rushande tillbaks. Det är ett glapp där. Ja. I fix. Sådär, nu är jag också här. Invisibility wand tar vi bort. Där tar vi bort. Frozen. Ja, okej, den är bra. Nej, det behöver vi inte. Det där. Fire sword. Knockback sharpness. Sharpness eller knockback. Det vet jag faktiskt inte riktigt. Har du fire sword visst? Nej, inte längre. Jag kastar det bort det. Men du kan få sharpness 1. Oj, vänta. Har du ett svärd annars? Så att du klarar dig? Eller vill du ha ett diamantsvärd? Ja, nej, det är lugnt. Okej. Det är bara ett fin annat. Kolla bakom dig. Kan finnas folk där, ja. Ja, det kan hända. Ja, men det där gjorde inte så. För att jag... Really good armor. Very GG. Kan du vänta lite Pontus så ska jag göra lite mat? Nej, det går inte. Okej, okay, men nu har jag mat så det är lugnt. Det är akut här, vänta jag får sätta på. Nej, gå till någon annan ställe, det är inte bara att vara på ett sånt. Ja. Vi får köra lite. Jag står och distraherar dem här borta. Jag har automatic bow som kommer hit så. Har du några, jag har... Pontus, här ska du få några enderpearls där nere. Tack. Och så kan du få några diamanter. Vill du ha några diamanter? Det är lugnt. Okej, ja. Jag har mycket shit här. Ja, jag har också hela inventoriet fullt med skräp känns det som. Mhm. Vänta, du får kolla om det kommer någon, okej? Okay. Ja. Ja, men det kommer någon ju! Akta! Jag har väldigt bra armor. Det är alltid bra. Alltid allt om min helmet. Nej, aj. Vad sa du Pontus? Det kanske är... Nej, det är ingen bra idé att gå upp i tornet, så då dör vi. Nej. Jag tror inte det. Akta! Ja. Se upp! It's so cool. Nej, skit. Där är de två fegisarna. Mm-hmm. Du kan ta en ender pearl, kom hit. Jag har redan. Ja, men du får... Kan du... Nej, gör inget. Okej, nej. Nej, ja, det gjorde inte så mycket. Jag har väldigt bra armor. Så. Nice. Varför får jag en massa shit till att se? Okej, se till om de kommer, för jag
Ja. Är redo. Nu får jag lite pilar av dem också, det är nice, det är nice. Det är tacksamt och bra. Ajaj. Ja. Timern kommer att ringa om några sekunder, så jag stänger av den. Så tar vi och avslutar efter den här matchen, tror jag. Yes. Vänta. Ja, precis. Det är bra läge att gå på den. Ska jag komma också? Yes, jag dödade hans teammate. Nej, okej. Okay. Är du död? Jag dog. Ja. Skit. Du klarar det här, tror jag. Akta. Ah. Är han? Var är eller? Han? Han är där nere åt andra hållet. Där rakt fram, ja. Va? Jag ser inte honom. Eller, nej, andra hållet. Jaha, men då är han... Under dig. Där. Han kommer upp, tror jag. Yes! Nice. GG. Bra armor. Det var det som gjorde mycket. Och bra vapen förstås. Det där var riktigt bra match. Det var det verkligen, ja. Lite synd att jag dog, men annars var det riktigt bra match. Ja. Jag dödade 2 stycken. Det är ändå ganska nöjd över. Det ska du absolut vara, ja. Det är riktigt bra. Ska vi ta och... samlas, Pontus, och avsluta. Var ska vi avsluta, tycker du? Här. Kom till mig. Vi ska se, var är du? Kolla bakom dig. Inte där. Här är du, ja. Nej, det där var inte du. Hallå, bakom dig. Här, där är du, hej. Jag såg en annan Steve, så jag trodde att det var du, men det var det inte. Här. Klickade du på... Nej, jag har inte klickat på något. Du... Nej, där är du. Okej. Jaha, jag tappade bort dig så jag trodde att du gick in i något game. Men där är du. Okej, vi kan konstatera att vi har haft 2 stycken vinster idag har vi hunnit med. Så det är riktigt nice faktiskt. Mm-hmm. Och en match som gick... relativt bra ändå, men kanske inte ledde ända till vinst, men som ändå gick ganska bra, så det är jag också tacksam för. Och tusen tack också till dig, Pontus, för att du ville vara med idag. Det var bara kul. Och länk till Pontus kanal finns också i beskrivningen på den här videon, ifall man vill ta och kika in vad Pontus sysslar med på sin kanal. Kom också ihåg att slå på ringklockan ifall du prenumererar, så att du får notiser när Pontus lägger upp videor på YouTube. Så att du får information om det direkt. Och är den första som ser det kanske. Men ja, som sagt, det här var allt som vi hade tänkt att göra idag. Så att nu har det blivit dags för oss att avsluta och säga tack så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att träffas igen, dock utan Pontus, nu på torsdag. För att på torsdag står det i mitt schema att det har blivit dags för lite Car Mechanic Simulator 2014. Jag vet inte riktigt vad jag höll på att säga där, men alltså Car Mechanic är det dags för. Och närmare bestämt avsnitt nummer 20, alltså nu på torsdag den 5 augusti 2021 klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland, så kommer videon upp. Och jag ser att Pontus nickar och instämmer, och det är riktigt bra. Men ja, så ha en riktigt fortsatt trevlig vecka, så träffas vi på torsdag den 5 augusti klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tjenixen och hejdå! Hejdå!